Först ska vi smaka Daniel Müllers härliga anrättning. Nu är jag spänd här, ska vi se. Här har vi den här krabbinbakade hällefrunnan. Såsen eller grädden du smakar på den, kikärtsgrädden med curry. Den där små frittesen, kikärtar, krabba. Får vi hälla lite krabbsås eller currysås? Nej, den, den får vänta, det vet vi ju. Den får vänta. Varför fick jag en roll just? Han tål inte krabba. Anders har vetat hur dålig han är. Den. Nu är det som om... Jag måste äta med 17 bestickarna för det är allmål. Curry. Curryexplosion. Ja. Galet krispiga, goda... Vad sa du att det var krabba i den här? Eller vad sa du? Det är liksom en musselin här. Ja. Ah. Här bor, om man delar den här lite. Så har han gjort så att han har först spritsat på den här musselinen och sen har han bakat den. Och sen så har han ett krabbsmör på där. Otroligt känner hög sällan i konsistensen. Krabbsmak och så har vi en inkokt morot. Det ligger under där. Havtorn. Sen har du yoghurten som är en dumpling med kålrabbi. Mynta. Det är gott alltså. Väldigt gott. Väldigt djärva smaker. Häftig satsning av Daniel Müller. Det här smakar mycket. Den här gubben kan alltså. Som vi sa, 20 år äldre än... Men det är inte ålder som spelar roll. Ännu en fantastisk rätt. Kände du den? Den blev väldigt indisk här på slutet. Men det är gott. Ni, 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 ni.